hjälp! Tacken är hel och urskadad. Har du mat i den, Rock? Följer i. Håkens, har Rock och mat i sacken? Sört! Bra jobb, Rock. Bra, Rock. Vad är det här för något? Fjolans. Yndlingsvattnen. Hur har du tänkt att vi ska tillbereda den här yndlingsvatten din? Tror du är dum, eller? Tada! Hva har du tenkt å få strøm fra? Ta ledningen, kanskje! Selvfølgelig. Hvor har du tenkt å koble den til? Ledningen? Jesus Christ, Kurt! Hva tar du meg for? Det är Berga!